Ljuset från verkligheten lyser allt starkare över det land som vi kallar för Sverige. En befolkning har den ledning som den förtjänar. Landets lagar ska spegla befolkningens vilja. Befolkningen utgör landets lagar. Så är det tänkt. Så är det inte. Det är måndag. Det är den 19 april. Det är 2021. Och då, mina vänner, nu är det dags för måndagsmys. Ja, det är en tid som vi kommer att minnas när vi blir ännu äldre. Först som sist så vill jag tacka er främst för de insatser ni gör när ni hjälper till att sprida ljuset från verkligheten genom att få era vänner och bekanta att följa till exempel den här kanalen och följa Facebook-sidor och så vidare. Genom att skänka gåvor och bidrag på Swish och Patreon, genom att fördjupa er på karlnorberg.se och genom till exempel att följa Telegram-tjänsterna. Det är en mycket, mycket speciell vecka som kommer. Helt säker. Och vi kan väl börja lite geopolitiskt globalt. Som jag sagt så kommer upptrappningen mellan då de forna parterna i det gamla kalla kriget som har en ren kuliss då. Att, ja, de ser arga ut nu och morrar och skramlar med vapnen och så vidare. Och hur gera mig det blir världskrig och så vidare. Och återigen, det är ju lite speciellt med atomvapnets roll för det kalla krigets framväxt. Och i den ekvationen spelar Sverige en mycket betydelsefull roll. Var så säkra. Och det kommer att komma fram. Det är stora delar av den här planeten som känner till det redan så att säga, men som spelar spelet. För att det måste spelas i takt. Och det måste dansas till musiken. Den opinionsbildningsmässiga manegen måste krattas så att underlaget passar för den teater som ska spelas ut för att driva opinionen i en önskad riktning. Och i det här fallet till någonting som bättre beskriver verkligheten. Vi kan se att de här upptrappningsinsatserna i Norge från NATOs sida, de är naturligtvis förberedda sedan mycket länge. Naturligtvis, det är en logistik bakom alla sådana här militära insatser. Vad man än gör i princip. Så antingen man så ska öva eller vad man ska göra, så krävs det alltså en rätt så långvarig planering. Alla som har varit inblandade i militärverksamhet vet att man har så att säga en oändlig massa förberedelseskeden i de här sammanhangen. Och det är nödvändigt för att logistiken ska fungera. Och man kan väl säga så här att själva idén med att starta krigsföretag mot Ryssland då, det är lite speciellt. Och man kan jämföra då, man får väl tänka sig då att då ska man väl invadera eller något sånt här. Det måste ju finnas ett syfte någonstans, något strategiskt syfte och så. Och om man då tänker sig att NATO skulle invadera Ryssland då, eller försöka sig på det och motsvarande, så kan man tänka sig jämförelsevis så, ja, när man tänker sig den tyska ockupationen av Norge, det krävde ungefär 350 000 man då, reguljär personal och en hel del annan personal också. Men historien med Norge är ju så att säga mer komplicerad än vad den här nazistkulissen gör gällande, och det här förstår ju norrmännen numera, och vi är djupt tacksamma för de bidrag vi får från Norge i de här sammanhangen, och ni spelar en väldigt stor roll i det här med utvecklingen av det allmänna medvetandet här i Skandinavien. Det är så. Och
I Sverige kan vi då i dagens läge då mobilisera ungefär 41 000 soldater. Det är inte så mycket jämfört med 350 000 då. Men för om man ska ha samma personaltäthet på den ryska ytan då som man hade i Norge, så kan man ju tänka sig att det skulle gå åt ungefär 15 miljoner man. Och det kan man säga, det skulle vara en betydande del av planetens reguljära resurser, och det är inte riktigt möjligt, nej. Och ja, vi har i dagens läge till exempel, både USA och Ryssland har fullt mobiliserat då ungefär 3 miljoner man var. Fullt mobiliserat alltså. Så det är, det blir lite svårt. Och så ska man tänka sig också att ett, så att säga, invasionsföretag mot en försvarare då som har befästningar och så vidare. Så det är ju liksom inte 1-1 där då som gäller i styrkeförhållanden, utan man får nog ha lite mer på den, så att säga, invaderande sidan, kort sagt. Det här är ju inte sånt som folk tänker på i allmänhet, utan det får till följd att medierna då, de här ägardirektivstyrda fantastiska medierna vi håller oss med i det här landet, de slår mynt av det här helt enkelt och ja, frossar i den här skräckpornografin. Det är ju hela tiden det går ut på, att försätta befolkningen i affekt, alltså i ett känslomässigt tillstånd där den blir mindre rationell och fattar mindre välgrundade beslut. Det är ju, så att säga, själva taktiken bakom den här strategin då. Och det här handlar ju som vanligt om ekonomi, och då kommer vi osökt in på fenomenet banker. Och ja, jag ska inte tjata om det för länge kanske, men det är som sagt, det här systemet är skuldmättat, och det vill man ju inte gärna använda det begreppet, eftersom det på något vis är ju lite ödesmättat. Och det skulle i sin tur implicit innebära att det har ju faktiskt inte ändrats så mycket eller någonting alls. Och det i sin tur för ju med sig då att det här hade man ju kunnat räkna ut för länge sedan. Noga räknat ända från början till och med. Och det innebär ju att allting som har någon form av beröring med den här ekonomiska utvecklingen, ja, det har, så att säga, varit förutsägbart. Och så kan man ju säga, men det var ju konstigt hur det ändå blev som det blev. Ja, man får nästan intrycket då att det är väldigt mycket som har skapats som i form av geopolitiska förlopp som faktiskt har haft som syfte att täcka upp för verkligheten gällande det här ekonomiska systemet över tiden. Och det här är inte så väldigt svårt egentligen att sätta sig in i. Man kan se det på en gång om man, så att säga, befinner sig från eller kommer från rätt bakgrund och så vidare, och så att säga, har rätt verktyg med sig i verktygslådan. Då klarar man av att se det här väldigt snabbt. Och man kan ju faktiskt konstatera att det går ju med väldigt små barn alltså. Så. Om man har läst lite Det blåser på månen och några Sagan om ringen kvällar och sådär med sagboksammanhang då och så vidare, så ja, då går det ganska snabbt. Alltså det går betydligt snabbare än man tror alltså. Problemet med de äldre i samhället är ju att man har, så att säga, en formateringsbas med sig som inte kanske medger så stora fritt tänkande utsvävningar, men helt enkelt. Man är helt enkelt rätt inne på att någon skulle ha sagt något, systemet vill oss alla väl. Och ja, som sagt, land ska på lag bygga. Och lagen ska spegla befolkningens åsikter. Ja, och värderingar. Och jag tror faktiskt inte det är särskilt många längre som lever i den villfarelsen att det är själva syftet bakom någonting alls i den meningen. Det finns inga sådana syften alls. Det är helt uppenbart att det inte är det här. Men nu börjar vi se vissa svängningar, och det beror ju alltså på att man har satt på det här halsbandet med taggarna på insidan, och någon håller på och drar åt det här ordentligt för svenskt vidkommande. Och
vi kan väl börja med granskningen av Danske Banks lån i Sverige och Danmark och tre andra länder, särskilt 205 företag och privatpersonlån har ju varit under granskning nu, och det här kryper upp och det är inte slut med det här heller. Det här rullar vidare bakom kulisserna, och den amerikanska skattemyndigheten och Security Exchange Committee där, de är ju faktiskt inte tappade bakom en vagn på det viset. De talar inte om innan eller på förhand för att undvika då motverkan. De håller käften helt enkelt om vad de håller på med. Det har de med sig i sin arbetsmanual alltså. Det är ett standardförfarande där. Det har inte varit så alltid, eller rättare sagt till för inte så länge sedan, så har det, då var det inte alls så. Så kan man säga. Men det gick ur tiden här. Och den stora brytningen börjar alltså när Donald Trump kliver på som president. Och då börjar det här lindas upp. Och hela den här första presidentperioden för Donald Trump har ju alltså varit ett evigt krattande av manegen och ingenting annat. Det är naturligtvis så att man kan inte säga och beskriva allting riktigt som det är, därför att då blir steget för stort i opinionsbildningen och då hänger inte folk med. Det är ju förmodligen så att ni känner till någon som är lite otålig i fråga om, men ska det inte hända något snart? Ska det inte bli lite gripanden och lite avrättningar och lite gitmos och hej och hå? Men det är ju liksom inte det som är syftet med hela den här, eller hela det här folkbildningsprojektet som nu pågår globalt. Det är inte så det är tänkt. Utan det här är tänkt att, precis som vi eller sa från början här, att det gäller att få folk så medvetna att de förstår att de lagar och förordningar som stiftas i det land där de bor och verkar faktiskt överensstämmer med deras egna känslogrundande värderingar på ett rimligt sätt i vart fall. Och det tror jag alla kan som sagt hålla med om, att den upplevelsen, den har väl ganska ringa värde och ingen bäring alls på verkligheten. Det börjar som sagt bli bättre, men som sagt en bit att gå också. Det ska man inte glömma bort i så motto. De här teatrarna i olika sammanhang, de spelas ju vidare naturligtvis, och vi har ju här i Sverige tagit på oss en roll som vi tycker att, det har inte vi alls tagit på oss. Vi har ingenting med det där att göra. Och väldigt många kan ju till och med tycka liksom att, men det här tramset med Navalny liksom, vadå jävla Novichok, de får inte ha Novichok i Umeå för det första, de kan inte ens analysera om det varit det eller inte, det finns inga möjligheter, då har de ju uppenbarligen begått någon form av förbrytelse mot gällande reglementer för hur man får handskas med sådana här stridsmedel och så vidare. Det här kan inte ens hända, man vet redan där att det är någonting som är märkligt minst sagt, vilket då den ryska utrikesministern Lavrov har påpekat då vid ett flertal tillfällen. Och naturligtvis så är ju då, kommer det ju nu så att säga lite yvigare grejer från den sida som bekämpar den djupa staten, och det visar sig nu att det här har läckt en databas med 500 000 e-mails som tillhör då människor som har givetvis stöd till Navalny. Och det är ju anmärkningsvärt, och det kanske inte är så populärt, och speciellt inte om det gäller Navalny. Så kan man väl säga. Det måste ju de flesta som håller på Navalny tycka. Det var ju riktigt dåligt. Och då ska de hänga ut dem där nu också. Men så där får man ju inte göra. Det är för jävligt. Så där får inte förekomma helt enkelt. Nej. Det borde inte få göra, det är helt rätt. Det borde inte få göra det, faktiskt. Men å andra sidan så tog det gälla åt andra hållet också i så fall. I någon form av konsekvensnamn. Faktiskt. Och det är ju den upptäckten som de står inför så småningom när vi väl har kommit så långt. Det är ett evigt tjat om covidiotin, och man lyckas
slå mynt av varenda polariseringsanslag som möjligen kan tänkas då uppbringa, och några till också för övrigt. I områden med mer pengar har man lyckats vaccinera fler. Jaha, det kan man ju tycka i och för sig. Det är ju bra att minnas vad det här egentligen handlar om och vad de här lagarna egentligen är för någonting. Och som sagt, vi avslutade förra myset med att säga att nu är det skarpa råd som gäller. Ja, det är skarpt. Så. Inte så smart kanske. Men som sagt, det är ju ägnat att väcka eftertanke som i sin tur ska leda människor vidare i tankekedjan. Det är det här handlar om. Och jag är otroligt glad för den utveckling som vi kan se på kanalen och på Facebook-sidor som ni för med er nu. Det är det som kommer spela den stora och avgörande rollen i det här för det här landet. Det duger inte alltså att sitta där med de här sminkade grisarna, eller vad som vi ska kalla för, de här kulisserna. Det går inte. Det håller inte. Man måste på det som utgör problemet. Man måste förändra förutsättningen för det som senare blir effekter. Det går inte annars. Och som vi kan se så är ju kön till talarpulpeten i riksdagen, den är ju lång alltså. Det är krylla jag folk som vill ta upp det här. Det gör det verkligen. Varenda riksdagspolitiker brinner ju för de här frågorna. Verkligen, ordentligt. Och det säger väl ungefär vad det säger. I Skåne har vi haft en stor internationell polisinsats, påstår SVT. Hur det är med den saken i verkligheten, det vet vi inte ens. Men om vi utgår från att de har börjat försöka tala sanning, då ska man också säga så här att när det gäller SVT och Sveriges Radio, alltså, så är ju det en lite annorlunda situation än vad de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna befinner sig i. Och det är väl inte så där allt för långsökt att tänka sig då att någon måste ju fortfarande stanna kvar som motpol i den här, så att säga, i det här debattklimatet, eller i den här polariseringskulissen, eller den här opinionsbildningskulissen. Och då är det väl rimligt att tro att då Sveriges Radio och SVT, som är de mest tillförlitliga, får stå kvar med de riktigt sopiga argumenten. Så. Och det är ju klart att om man har fått på skallen för det här med Enkron-härvan då, och det här där man har så att säga sagt att ja, det här med massavlyssning och samla in allting, det är väl så där kanske inte riktigt bra alltså. Lite moraliskt havererat, eller möjligen ganska mycket. Så, då är det ju som det är helt enkelt. Men samtidigt är det ju också så att det är klart att det finns ju inte bara pedagogisk poäng i det här, men samtidigt är ju det så att totala övervakningssamhället rätt så nära inpå nu, om vi säger som så. Och aldrig har då några underrättelsetjänster eller så vidare haft sådana resurser när det gäller kontrollen som de har idag. Det har ju aldrig varit i närheten ens. Och vi vet ju inte ens hur utvecklat och hur skarpa de här verktygen är i så mått då. Det talar inte de berörda parterna om. Det är ju liksom själva finessen. Det är lite grann som det här med militär verksamhet. Det är kanske dumt att tala om på förhand vad det är man har tänkt att göra. Ja, det skulle ju kunna leda till minskade effekter när väl insatsen kommer. Lite så, va? Det är lite anmärkningsvärt då när Aftonbladet drar upp det här med att larmet, svenskarna är restriktionströtta och rundar reglerna. Ja, stacklet är påtaget, det är alldeles uppenbart, alltså så är det. Det där skapar ingen effekt i den änden att folk blir mer medgörliga. Det där piggar bara på dem som inte vill vara medgörliga. Och de tycker att nej, men nu ska vi vara ännu mindre medgörliga här. Nu jävlar helt enkelt. Och som sagt, det är vad det här handlar om. Folk måste ställa sig upp i sig själva inte minst. Och säga ifrån. Nej, det här är inte okej. De här förklaringarna ni kommer med. Varför det här regelverket
har satts på oss och begränsar oss och så vidare. När de som har mandaten, eller de folkvalda politikerna då, eller riksdag och regering då, faktiskt uppenbarligen skiter i det här. Det är uppenbart. Och man ska väl inte underskatta eller så att säga förringa möjligheten till att covidiotin har så att säga naturligtvis nu då kapats som opinionsbildningsverktyg. Men frågan är väl egentligen mellan skål och vägg om den ens har någonsin varit något annat än kapad. Alla har ju naturligtvis inte fattat det, men för då hade det inte varit möjligt. Men man får nog tänka sig att någon hade tänkt väldigt, väldigt länge. Tidigare alltså, lång tid innan vi föreställer oss att den här strategiska planeringen tog sin början. Och det är ju, som vi har sagt flera gånger, att man blir inte president med den förutsatsen som Donald Trump uppgav att han hade. Med mindre än att man har en rätt så rejäl planläggning. Och den måste så att säga vara fullödig. Man släpper inte en massa punkter och säger, vi skiter i det där, det går nog bra. Men så är det ju inte. Vi pratar om en etablering eller ett etablissemang här som har funnits i ett x antal hundra år. Och har förfinat det här ordentligt. Det är viktigt att minnas det här. Så även om dagen ser dyster och mörk ut och solen inte lyser, så kan det faktiskt vara så att det, okej, inte det vädret kanske just, men ja, kommunikationsklimatet då, i alla fall, och det är en klimatfråga. Vi får inte glömma bort att den här så att säga planläggningen är helt garanterat större än vad vi känner till. Det kan vi vara helt säkra på. Och känner vi till så mycket som vi kan resonera oss fram till också då. Det gör vi ju. Då kan vi väl sluta oss till att då är det ju förmodligen mer planlagt i alla fall då. Inte mindre utan mer. Ja, och det i sin tur innebär ju då att när vi börjar misströsta. Så ja, det kan vara onödigt. Eller rätt sagt, det är nästan helt säkert onödigt. Det är inte överspelats. Under inga omständigheter, och det kan ju folk se nu med facit i hand om vi tittar tillbaka på de tider som har varit då under ett x antal månader då, eller månader. Då, ja, vi kan ju se då att det skulle ju bli, men nej, det skulle det inte bli. Nej, det är ett till här, eller ett till, det är nog fan flera till, och är det så där flera till, då är det nog ytterligare några till också. Och det här går ju inte att tvätta ur halvvägs. Det låter sig inte göras. Ingen möjlighet. Det här måste spelas grundligt och noggrant. Så är det bara. Det är många som minns våra gamla tider och hur det var med invasionsförsvar och annat. Och det är ju klart att det finns ju en viss nostalgi i de där grejerna, naturligtvis. Så är det ju. Men det är lätt att bli förblindad av de här gamla känslorna, av det var bättre förr och så vidare. Ja, man kan tycka det. Men då var ju andra sidan de ekonomiska utrymmena för att vidmakthålla de här kulisserna var ju faktiskt lite mer vidlyftiga. Det var inte lika stramt. Nu när det här är nere på den nivån att, så att säga, nu måste räntekostnaden försörjas på vilket dumt sätt som helst, nära nog. Ja, då blir det många saker som blir väldigt, väldigt konstiga och kantiga framförallt. Det skär i själen på människor när de ser det här. Och det kommer naturligtvis upp mycket om gamla saker när det gäller andra världskriget och kalla kriget. Och det är ju främst de delarna som ligger oss närmast i tid. Och de har ju naturligtvis är ju proppfulla med händelseförlopp. Som är delar av själva kulissrytteriet där man så att säga har underhållit kulissen för att kunna spela vidare då politiskt i en rad olika länder. Och sen har man då från den djupa statens sida koordinerat det här hela tiden. Och det är ju klart att det är praktiskt då med två block sådär. Man får ju säga att det är enklast möjliga.
Och jag vet inte, möjligen är det så att klimatet var inte så mycket bättre när det gäller förståelsen i den delen. Och det kan man väl tänka sig om man tänker sig bara liksom sådär på 50, 40, 30-talet sådär, så kan man ju tänka sig att det var ju inte särskilt många svenskar som kände till statsförvaltningarna i särskilt många andra länder och vilka politiska utvecklingsförlopp som faktiskt ägde rum i andra länder. För det som stod till buds, det var ju trots allt bara de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det var ju inga andra. Det var faktiskt bara dem. Och det här är ju någonting som, den brytningen tänker man inte ofta på. Det tänker inte alla i alla fall särskilt ofta på. Och det är en viktig grej att hålla med sig också. Det här var ett annat klimat. Nu när det är möjligt för alla då i princip att sitta och ha under fingertopparna då ha så att säga, tillgång till alla jordens stora bibliotek och det som finns då åtminstone ja, digitaliserat då. Det är ju en helt annan fråga. Vi behöver inte sitta och åka till Brasilien för att sitta och rota i en bok för att få en uppgift. I den delen är ju sökmotorer och annat ett helt annat kaliber på verktyg. Alltså. Det är ju bara så. Sen kan de ju hålla på med sin censur hit och dit. Men det kan man ju säga är, ja, det är marginella problem i sammanhanget. Och att det brinner bibliotek nu, det visst, det gör det ju. Men någonstans är det svårt att tro att det inte är, så att säga, med i kalkylen som collateral damage, eller så att säga. Det är en skada man får räkna med i det här. Och naturligtvis har man inte från den sida som bekämpar den djupa staten tagit med det i kalkylen, då har man ju skit i det blå skåpet såklart. Men nej, inte en chans. Alltså om nu man misstänker, i alla fall, vi misstänker, säger vi, hypotetiskt, att de här som bekämpar den djupa staten förstår sig på det moderna krigets tre komponenter storleksmässigt och information och vilken information som skulle vara känslig och var den möjligen kan finnas någonstans. Mm. Då är det nog som det är faktiskt. Och man förstod nog att man måste ha lite kontroll på telekominfrastruktur. Man förstod nog att man måste ha lite kontroll på betalningsinfrastrukturen inom ramen för telekominfrastrukturen till exempel. Det är nog ganska så troligt helt enkelt. Det här med strategiska förträngningar gällande ekonomi då, strategiska naturresursflöden och såna här grejer och strategiska produkter och så vidare. Det har man naturligtvis också koll på. Det kan vi ju se ju uppenbart i alla fall. Så man kanske inte har missat det här med informationen på det sättet. Det får man nästan räkna med. Och är det så att man inte har klarat av att hantera den rätt så fundamentala biten, ja, men då hade man nog inte kommit så här långt heller. Det är så faktiskt. Vi kan vara lugna i den delen. Så är det. Och som sagt, det trappas upp och Ryssland kommer sparka ut 10 amerikanska diplomater och ja, naturligtvis kommer ju de här som blir utsparkade att få lämna landet. Och sen tänker man sig då att man ska då införa smärtsamma åtgärder riktade mot amerikanska företag. Och återigen, man kan väl tänka sig så här att de oligarker som finns i London, som finns i New York och så vidare från Ryssland är väl kanske inte de allra största ryska patrioterna. Det kan man väl kanske nästan gissa på. Vi kan väl tänka oss att en sån som Mikhail Chodorkovsky till exempel, han, ja, att han ser om sin plånbok främst under förutsatsen att han tänker på det ryska folket, det, men man får nästan se, vara lite elak och säga så, det luktar läpparnas bekännelse om det här. Det var det. Det är inte så mycket bättre faktiskt. Och vi kommer väl till den punkten man får helt enkelt klargöra det. Det låter så där alltså. Och det är ju naturligtvis ända ner till svensk politikernivå. Varför har inte du sagt någonting om det här? Om du nu står och säger det här som du står och säger.
Varför har du inte sagt något tidigare för? Vad är problemet? Ja, när det gäller en ja, en rad olika såna här frågor mellan Ryssland och USA, så är det som jag sagt under, inte vet jag, Johannas bild är ju gammal med de här förstoringsglasförsedda herrarna då, de här fyra, och den här Stockholm, eller Globe då, Ericsson Globe, och med Investor-loggan på, eller Ericsson-loggan i vårt fall. Det är ju, ja, man vill från rysk sida inte att FBI-chefen Wray ska komma in i Ryssland, och det är väl en signal som är lite speciell ändå. Och det är ju många som har uttryckt sig om Christopher Wrays göranden och låtanden i olika sammanhang. Och den här löken har många skal, eller såna här babushka-dockor då. Om man ska ta den liknelsen, det finns en till inuti, ja, under rätt lång tid helt enkelt. Så det får vi väl se vad det mynnar ut i. Den här kulissen med det kalla kriget har ju varit otroligt effektiv, och ska man mäta i termer av ekonomi så är det väl kanske det dyraste projektet som mänskligheten har företagit sig, i form av alla vapen och allting som det här har inneburit med de krig och umbäranden som har vederfarits mänskligheten. Det är därför lite så här käckt, eller vad vi ska kalla det för, det är grönt i alla fall, det är miljömässigt, när ja, Japans ställis då, eller ställföreträdande premiärminister, blir tillsagd att dricka det här radioaktiva vattnet vid Fukushima innan han dumpar det i Stilla havet. Mm. Och så har de gjort på bilden då, har de gjort, ja, alla människorna som är på bilden alldeles gröna, som Hulken ungefär. Hulken, han blev ju påverkad av gammastrålning och sådär, och så blev det ju lite tokigt med fysiken och sådär. Den gick till sig helt enkelt. Och han blev lite småirriterad och aggressiv och lite lätt i affekt, alltså känslostyrd kanske. Så om man ska dra några liknelser i den delen, och det ska man väl göra kanske. Och när Sputnik då, tror jag det var som, nej det var det, ställer frågan i sista raden i den artikeln, så frågar man sig då, ja, hur illa kan en radioaktiv baksmälla vara egentligen? Ja, det vet ju inte någon egentligen, mer än att det man har fått sig till livs från tidningar eller ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Hur är det där egentligen? Forskning är ju som forskning är. Och det kan man väl i dagens läge säga är kanske, ja, inte riktigt vad det borde vara kanske då, då. Och när det till och med börjar synas i svenska medier, då är det ju som det är också. Och det finns böcker om forskningsfusket, och det finns, ja, så att säga, en PK-korridor som gäller då i det här. Och det här för konsekvenser med sig för det allmänna medvetna medvetandet. Och det är det här folkbildningsprojektet är ägnat att motverka, alltså effekterna av det här som har varit. Folk har ingen jättestor koll på särskilt mycket. De är inte uppfostrade och formaterade för att ha det i allmänhet. Och i så mått då kan man säga, i och med att informationsflödena har blivit så mycket starkare och större, så har också den formateringseffekten blivit mycket starkare och större. Och egentligen så är det ju faktiskt bara genom att vända på den processen som man kan komma till rätta med de fel som har begåtts i så mått. Det är en bra grej att komma ihåg.
En bra grej som också är bra att komma ihåg är ju då att exempel på det här, det är ju att patentbråket eskalerar. Samsung angriper Ericsson i Kina. Det handlar alltså om immaterialrätt. Vi har en idé om att man kan patentera idéer och ja, om någon annan skulle råka komma på samma sak någon annanstans och inte har sökt patent på det här. Han är ju en sekund efter, eller motsvarande. Mm. Tough luck liksom. Och då kan man ju säga att i en sån miljö sitta på den så att säga betydande komponenten av det moderna kriget, det vill säga informationshanteringen. Lustigt nog så är de värsta kramarna av den här immaterialrätten, det är samma illustra figurer som finns i informationshanteringssammanhanget. Men de skulle aldrig utnyttja någonting. Och de känner inte varandra. Heller, ingen av dem. Någonsin. Och vi vet väl ungefär att när det gäller Kina så vet vi hur det var med den här ambassadören här som går bort kontrollen över telekominfrastrukturen så välvilligt till Ericsson. Och de kopplingar som fanns bakåt till 50-talet då. Och de politiska referenser och kopplingar som förelåg då. Så det blir inte egentligen så mycket att be för. Det blir någonting i stil med att nej, men så tror inte vi, eller det vet vi inte. Men de har ju träffats. De kände ju uppenbarligen varandra. Pratar de inte då? Nej, det gjorde de inte. Men det blev ju så här, precis som att det var tanken. De har ju uppenbarligen gynnats. Nu är vi här. Ja. Och vi kom därifrån. Och dessutom finns det fullt med, i Kinas fall, kineser som faktiskt uttrycker sig i termer av ett fåtal svenskar som lägger sig, på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Men det är ju märkligt om det, att det finns det där överhuvudtaget, om det inte var så. Det är ju konstigt, kan man tycka då. Och vi har sagt det igen, i Norrland hava vi ett Indien, sa Axel Oxenstierna tidigt. Och det här är naturligtvis i det här läget på en ekonomi som den svenska ett tillfälle då det faktiskt bevisas vara sant och dessutom blir allt mera uppenbart för allt flera. Och det är väl ingen som på allvar tror längre egentligen. Man vill ju gärna tro, men man gör inte det längre. Det är ju ingen som tror att Stockholm egentligen som sådant producerar någonting annat än Stockholms byråkrati, och den i sin tur är ju ingenting annat än någonting som gynnar Stockholms byråkrati anhängare. Så. Mm. Så illa är det ju, och nu i det här läget så ska då 1 000 miljarder i blyga ska investeras i norra Sverige. I klimatkrisens spår. Det är den tunga industrin. Vi har tagit upp det ett par mys här nu. Att det är den tunga industrin som så att säga är ryggraden i svensk ekonomi. Sen har vi naturligtvis en skock med underleverantörer. Men i den delen så har den djupa staten eller Stockholmsbyråkratin varit oerhört flink och fingerfärdig. Det är hållhakar överallt i de här under entreprenörsleden. Det är så det här har byggts upp och det är så det här håller samman. Och inte på något som helst annat vis. Det är en försvinnande liten del av så att säga, underleverantörsleden till den tunga industrin som ja, så att säga, inte sitter i klorna på Stockholmsbyråkratin på ett eller annat sätt. Och de har naturligtvis gladeligen försatt sig där själva, och det är enkelt med girighet och så vidare. Men det är alltså inte så där fullkomligt lyckat för samhällets utveckling och hållbarhet på lång sikt. Nästan lite misslyckat skulle man kunna säga, om man vill vara lite sån. Men nu är det ju bara måndag, så nu får vi vara lite snälla. Och jaha, i Aftenposten då, det är en norsk publikation, så ville man gärna se då
hur det här har gått till med motsvarande Folkhälsomyndighetens hantering av coronakrisen. Och det kan man väl säga är så uppenbart som det blir, för de, när de bad om all data så var viktiga sms och noteringar borta. Och ja, det var ju fel på en mobiltelefon och ett oklokt beslut som ledde till det. Mm. Det bär inte riktigt trovärdighetens prägel helt enkelt. Och det är, som vi sa från början, eller sa för en stund sedan, att det är ju kanske så att den här covidiotin kan ha varit lite kontaminerad för den djupa statens vidkommande. Och det är väl som det är med den saken. Det kommer vi bli varse. När USA finansierar baser i Norge och vill bygga upp infrastruktur, det är ju vad det är. Den norska befolkningen uppskattar naturligtvis oerhört att man blir måltavla då för ryskt artilleri, höll jag på att säga, men alltså säga bärarna räcker till Norge då, det klarar den norska befolkningen av att räkna ut, och det är kanske inte så där superhundra faktiskt i alla lägen. En del människor i Norge tycker att det är lite onödigt helt enkelt, och för vad nu här då? De har ju trots allt, om man tittar i gränslandet då mellan Treriksröset och sådär, så eller till, framförallt mellan Ryssland och Norge, så det är ju liksom inte riktigt samma, så vitt jag har tolkat i alla fall, samma mentalitet som råder där som råder i massmedierna och när det gäller Stoltenberg till exempel och så vidare. Det är ju inte det. Och det kan man väl säga så här, det är i en pedagogisk mening när det gäller opinionsbildningen, så kan det ju finnas en viss tanke bakom att ha, så att säga, skandinaviska chefer för något. Det skulle ju se konstigt ut om det var världens utbyte mellan Ryssland och Norge och det var, så att säga, mer eller mindre öppna spjäll eller öppna gränser. Och det var liksom frid och fröjd det mesta. Det skulle ju se lite konstigt ut. Det skulle inte vara helt lyckat för trovärdigheten med resten av det här spelet, där alla de här pengarna måste sättas in i form av bidrag till socialbidrag till det militärindustriella komplexet då. Och så vidare. Och så en jävla massa underleverantörer återigen då. Och då får man ju fart på argumentet. Vi måste ju tänka på jobben alltså. Ja, men det som är allt annat, vi vet inte vad vi hade kunnat åstadkomma annars, och en sak är i alla fall säker, vi hade kunnat åstadkomma någonting avsevärt mycket bättre, det är helt säkert, för det är inte så att tillgångsfördelningen på planeten har lett till att de här människorna som ligger bakom det militärindustriella komplexet och så vidare och med Investor och allt det här, det är inte de som har missgynnats av det kalla kriget, det är helt säkert. Och som sagt, redan från början sa man ju från amerikansk sida att familjen Wallenberg har räddats mer av det kalla kriget uppkomst än av deras egen förbättrade affärsmoral. Det torde ju var och en faktiskt kunna, åtminstone som svensk, konstatera. Att det inte står lika mycket om det här i internationella medier har naturligtvis sina randiga och rutiga skäl. Men här hemma då, när vi tittar på kända namn och en politiker då från riksdagen, vi tar Hanif Bali då, han är ju lite frispråkig sådär kan man tycka, men varför gör han så där då som han gör nu och säger att det är, då fick man fråga Wallenberg, så han ena andetaget och nästa andetag säger han så när man fick inte kritisera Carl Bildt, det var inte populärt och så vidare. Det är ju också så att de här människorna som sitter som politiker i det här landet, de har inte den här idén om att det här landet har en befolkning, den här befolkningen har en vilja och den här viljan ska återspeglas i de lagar som finns i landet. Och det här handlar ju om att människor ska förstå tillräckligt mycket
Och det handlar om att inte frisera beskrivningen av verkligheten för att verka till förmån för enskilda nyttointressen. Det är vad det handlar om. Och att helt plötsligt då ha kommit på det här med familjen Wallenberg och Carl Bildt, som i sammanhang som handlar om den djupa staten inte i alla fall är några helt obetydliga spelare. Tvärtom skulle jag påstå, och det är väl ganska klart tycker jag. Och som sagt, ett stort tack för att ni sprider och delar uppmaningar och glada tillrop för att folk ska titta på de här föreläsningarna. De går jättebra, gör de. Och ja, så att säga, det är en ansenlig del nu, en stor mängd människor faktiskt som har sett dem där. Det är ju lite speciellt ändå. Det innebär ju någonstans att nu kan vi i alla fall konstatera en sak, eller vi kan konstatera flera saker, men en sak helt säker, det är den att det är fler människor som har sett det där, som konstaterar någonting och sen, ja, sen funderar de. Och det är precis det det här handlar om. Det är det här handlar om. Och därför kan vi vara så helt säkra på att det här kommer att bli jättebra, alltså i så mått då. Vi har inte en chans att stoppa tillbaka katten i lådan eller säcken än som vi ville själva. Det här är ute och det kommer ta den väg det ska ta. När det började dyka upp de här stora beslagen, då så har de ju fått krypterade telefoner, och det är ju för jävla konstigt. Alltså de har, ja, det är precis som någon ville att de skulle kunna bedriva den här typen av verksamhet, de här kriminella, eller vad vi ska kalla dem för då. De här narkotikatrafficking, barntrafficking och så vidare, smuggling i största allmänhet och så vidare. Det här är specifikt hemmahörande på ett och samma ställe naturligtvis. Det går ju inte utan telekominfrastrukturen. Det finns ju inte på en karta ens. Och därför så är det ju väldigt svårt att säga så här att nej, de är nog inte inblandade då, de som kontrollerar telekominfrastrukturen. Nog inte, nej. Precis. Och ja, alla har ju faktiskt till och med sett på Uppdrag granskning vad Fiskögat och gänget på Telia, som sitter rätt nära kopplat då till Ericsson genom Ellemtell, de, ja, vad de kan åstadkomma med, inte bara att de ger Gulnara Karimova pengar, men ja, rent tekniskt så har de, kunde de ju få till en del ansiktsidentifiering och såna här grejer, och ja, de kunde mäta metadata redan då, och de, ja, vad ska jag säga, biometriska data, känna igen ansiktsigenkänning och såna här grejer. Det var ju bra gjort, men det var ju länge sedan det här. Det är ingen risk att de gör det på några fler ställen, eller nej? Kanske här i Sverige? Nej. Nej, jag tror att de här i det här landet sitter ju faktiskt konstaplar och jämför. Och så här, jag tror inte de använder den här metoden. Alls. Det tror inte jag. Kanske. Så, den här mindre lyckade FBI-chefen då, Ray, han, ja, han erkänner helt plötsligt att Antifa är en rörelse med lokala och regionala nåder som begår våldsamma handlingar. Vi konstaterar ju lite kallt bara att Antifa finns på fler ställen än i USA. Och USA i sin tur har konstaterat att Antifa i USA styrs ifrån Europa. Och ja, noga räknat Tyskland. När det gäller Antifa så har det varit verksamhet i Tyskland förr, om vi säger som så. Det är inte heller mycket att be för. Det är bara som det är. Och det här lär hamna där allting annat hamnar i de här sammanhangen när det gäller den djupa staten. Det är inte sagt att de här människorna i Antifa begriper det här. Men det är inte alls det som sägs här nu, eller som jag säger. De begriper, de tror nog, många av de här tror absolut på vad de håller på med. De har inte en susning om att de är så blåsta så det liknar ingenting. Det är precis som Israel. De har ingen aning. Det går, det skulle aldrig gå det här om så många behövde vara med. Nej, inte en chans. Det är så att säga, det är fotfolk som springer åt fel håll helt enkelt i förhållande till vad de rimligtvis borde göra.
Det är bara så. Och det är klart att om man nu kan lura befolkningen i allmänhet på det sätt som man har gjort, och det kan väl alla konstatera att det har de gjort. Så ja, det borde ju gå att lura till en andra sida också. Som sagt, den bästa oppositionen, den kontrollerar man ju själv då alltså. Så det finns inga sådana här framträdande delar i kulissen som inte är kontrollerade. Det finns inte en chans. Det är ju tjänstefel i så fall inom ramen för den djupa staten. Washington tycker naturligtvis att den här ryska responsen, eller ja, de här åtgärderna gällande att hålla på och sanktionera och så, alltså, är det rena upptrappningen alltså. Det är upptrappning, säger Washington. Och det är naturligtvis vad som kan förväntas i de här sammanhangen. Det är självklart så alltså. Och det här ska trappas upp. Det måste ledas till en punkt där man sätter in information som får avsedda och beräknade effekter. Det är ju principen hela tiden, om och om och om igen. Vi har i alla möjliga sammanhang, vi har tjatat rätt mycket om Evo Morales, och den här litiumtriangeln har vi pratat om rätt mycket på en föreläsning. Och det här var ju ett tag sedan då, och ja, vad ska vi säga? Nu är vi där. Evo Morales, hans litiumdröm blir äntligen sann under den här nya presidenten då, ser ut som. Och det har ju inte, som vi sa då för några år sedan här, att han avgår då, Evo Morales här, det är ju som det är, han kommer komma tillbaka i en eller annan form. Det är väl ungefär som Donald Trump. Han är väl redan tillbaka kan man säga, fast det är en lite annan tappning bara. Men jag säger, rent maktpolitiskt så är det ju vad det är nu. Han kontrollerar det republikanska partiet, och det republikanska partiet har en massa politiska mandat och så vidare. Och utan stöd från Donald Trump så finns det ingen amerikansk republikansk politiker som är värd namnet knappt. Så enkelt är det. Och det kan ju vara bra och det kan vara dåligt. Det ska man ju inte sticka under stol med. Men de här människorna inom den här politiska sfären har ju uppenbarligen en idé om att Donald Trump faktiskt har det allmännas bästa för sinnet och som syfte. Och det är ju en avgörande del i det här, måste man ju säga. Man kan ju inte tänka sig att Joe Biden i någon större utsträckning i alla fall tycker att egentligen det som han uttrycker, det verkar jättekonstigt nu alltså. Och när Joe Biden säger såna här saker att de har ett orubbligt stöd för Japans försvar med hela sitt utbud av förmågor inklusive kärnvapen. Då börjar man ju liksom, då måste man bara torka pannan här alltså. Ja, det är faktiskt rätt magstarkt med den japanska historien i bagaget. Och kärnvapen. Och det kalla krigets uppkomst. Och ja, japanska beteendet under 30-talet. Kejsarfamiljen Hirohito. Och deras kopplingar till Serafimerorden, höll jag på att säga. Men ja, det här är ju helt otroligt alltså. Man, det är ju som man säger så här, om han lyckas kliva på det som är inte ska klivas på helt enkelt. Han går in där och hoppar på det helt enkelt, rakt av. Och det är ju naturligtvis en klassiker, och Peking fördömde dokumentet och sa att det gick ut om ramen för de bilaterala förbindelserna och ingrep i Kinas inre angelägenheter. Ett populärt uttryck det där med att ingripa i inre angelägenheter, det är ju faktiskt speciellt. Och dessutom då, ja, godkände också separatistiska aktiviteter, och det är ju såna här NGOs då. Och det är ju lite speciellt. Och alla vägar leder till samma ställe i de här sammanhangen. Och det är inte Rom längre,
helt enkelt. Om det ens var Rom någon enda gång. När den här före detta Brexit-förhandlaren Barnier uttrycker att Frexit kan komma att aktualiseras. Mm. Ja, det är inte så att Frankrike inte har upptäckt var någonstans de befinner sig på en världskarta. Till och med makaronen alltså. Till och med makaronen har det klart för sig. Och han kommer inte lida av några religiösa vanföreställningar och åkommor i så motto. Need not worry. Alltså han, det är bara vad det är. Och ja, det är ju som jag sagt, EU kommer gå den väg det ska. Det kommer i sin nuvarande tappning i alla fall. Och som sagt, det bilaterala clearinghouses och så vidare, det kommer att komma. Kvantdatorer är vad det är. Här i Sverige är vi lite mer jordnära och där säger man nu att den tredje vågen är den sista. Och ja, man får på något vis för sig med tanke på att hastigheten i uppvaknandet i corona, eller ur coronaperspektivet, det kan nog bli lite fler vågor. Det kan behövas kanske, men det vore ju tacknämligt om det inte blir fler dumheter nu. Å andra sidan så vet vi ju inte så att säga, hur man har satt regin för det här heller. Det kan ju vara andra saker som kommer in och blir lite viktigare. Precis som att miljön var ju oerhört viktig innan corona kom. Sen blev den ju inte fullt lika viktig. Den blev helt enkelt lite mindre viktig. När folk började tänka på jag vill inte dö, jag vill inte dö. Då skiter de i miljön helt enkelt. Det går liksom inte att torgföra miljöfrågor längre. Det är helt oviktigt för människor i det läget. Och ja, det blir ju rätt uppenbart och då kan man ju tänka sig, hur är det egentligen då? Egentligen alltså. Kan någon ha tänkt till här eller inte? Ja, det är ju som det är faktiskt. Jaha, och det är konstigt att ingen då under så här lång tid då, alltså de har gjort av med 85 miljarder, så har de här amerikanska underrättelsetjänsterna fortfarande inte en susning om hur det här viruset dök upp, var och hur det gick till alltså. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. En sån grej alltså, som kvaddar hela världsekonomin. Det är ju konstigt och dessutom verkar det vara en hel del, ja, luftigt hållen information, eller i alla fall till sanningen luftigt hållen information, eller till verkligheten. Det är ju lite sådär speciellt. Är det verkligen så då? Är det verkligen? Man hade inte möjlighet, man hade kunnat avlyssna precis allting på hela jorden hur länge som helst och samla in hur mycket som helst, varenda jävla gangstersamtal och så vidare. Men det här, nej, det går inte. Det beror på att det är fladdermöss. Och sen någon jävla myrpigsvin eller vad. Och så vidare. Ja, ja, men vi säger väl det då i så fall. Ja, och i grannlandet så har vi ju en massa grannlandsbor. Och en av dem är Petter Stordalen. Han vill ha vaccinpass. Och det var inte befolkningen i Norge lika road av helt enkelt. Mm. Och det kan man väl säga så här. Dessutom har Petter Stordal en bolag ihop med Avi Markovacs då och familjen Wallenberg i det här när det gäller Stureplansgruppen och sådana här grejer. Och dessutom så har Petter Stordal, bygger han hotell i Sundsvall. Och Sundsvall kan väl sägas vara ett nav för så att säga den tunga industrin i Norrland. Det är inte så att det saknas hotell där. Och dessutom byggs i Sundsvall ut en massa olika infrastrukturella projekt av en eller annan anledning. Mm. Det skulle kunna hänga ihop om vi säger som så.
då. Men det går nog inte Petter Stordalens väg helt enkelt. Lika lite som det går familjen Wallenbergs väg. Faktiskt. Sen så kan man väl inte helt utesluta att någon av så att säga parterna är under strypkoppel eller stackel då. Och det får vi väl se hur det kommer att utmynna. Det är ganska så tråkigt när MSNBC säger då, och Rachel Maddow var det väl då som tyckte att nu är det fall klart att de här kopplingarna mellan Trump-kampanjen och ryska underrättelsetjänsterna, de är belagda alltså. Och om det förekom valfusk i USA, då hur blir det då med det påståendet? Blev det inte lite tokigt där kanske? Och det kan man säga, när det börjar bli så uppenbart så, ja, verkar ju märkligt helt enkelt. Det verkar ju märkligt. Det är lite motsägelsefullt, försiktigt sagt. Världens största vaccintillverkare i Indien skyller på Joe Bidens, de här sanktionerna då, på råvaror för då covid-industrin och vaccinindustrin då, och det gör att det går inte att producera så mycket vaccin som det är tänkt. Nu är det så här då när det gäller då strategiska produkter, så det kan man väl säga att i det här läget så är det svårt att se det här vaccinet som någonting annat än en strategisk produkt. Så. Ja, de håller sig med stora avtal, leveransavtal annars. Och man kan ju ana att de har misstänkt i alla fall. Det kan man ju misstänka. Så. Men hur som helst så har de missat någonting här allihopa. Och det är också en konstig grej. Hur blev det så där då? Det verkar ju... Man får ju nästan intryck av att nu har det blivit tvärtom med någonting som var tänkt helt annorlunda från början. Och vips så går det här att använda så. På ett sätt som den djupa staten inte alls hade tänkt att det skulle användas på. Det kan man ju livligt föreställa sig. Och som alltid så är det ju så att när det gäller de här strategiska produkter och så vidare, då sitter man ju med kontrollfunktioner på alla leden, givetvis. Dummare är man ju inte. Och i Kina har Investor funnits en rätt så rejäl stund, alltså sedan 1800-talet eller sådär. Och de glömde det här då. Vaccinindustrin bara växte fram och sen passerade och så vidare. Och de har inte någonting med det att göra. Men de tillverkar Astras vaccin i Indien. De har varit där några 100 år, men... Ja, ja, det må vara som det är med det. Och det tar väl tid vad det gäller det här alltså för folk att förstå. En annan grej som är helt anmärkningsvärd är att Expressen går ut och skriver så här att Greta Thunberg vittnar inför USA:s kongress. Det där är så fullt med konstigheter så det är ju helt otroligt alltså. Och det här är ju alltså vid en tidpunkt då statsministern Löfven så att säga fick nobben att åka på det här klimatmötet. Men dit kommer Greta Thunberg och ska vittna inför USA:s kongress. Det innebär alltså på något vis att hon ska svara på tilltal. Så långt kan ju alla köpa det i alla fall. Hon ska ju vittna, hon ska ju säga något alltså. Prata alltså. Hon, ja, får väl frågor eller sådär. Och då kan man väl säga så här då. Är det verkligen en helt obetydlig, obefintlig risk för att det kommer vara republikaner, eller även kommer vara republikaner som ställer frågor? Nej. Det kommer att bli det. Så är det. Ja. Så är det. Och ja, i så fall så, men vad händer med sån som Jim Jordan? Som han är ju kanske ingen stor beundrare av Fauci. Det tror jag inte, nej. Nej. Han kan nog ana att miljörörelsen kanske är lite korrumperad.
Det här med CO2-grejen och sådär som Arrhenius upptäckte och sådär. Han kan nog ana det. Mm. Och det är ju lite speciellt sådär. Men om han ska fråga ut Greta Thunberg, det verkar väl ändå lite, va? Hur kan det någonsin sluta? Hur kan det sluta om man tittar på hur han kör över Fauci kors och tvärs? Det kan ju inte bli så lätt. Faktiskt. Och någon av republikanerna måste väl i alla fall kunna tycka att det är väl värt då. Om inte annat måste de ju kunna resonera så här. Om vi får Greta Thunberg att framstå som ja, inte helt tillförlitlig eller inget bra sanningsvittne i alla fall. Hennes beskrivning av verkligheten är inget bra. Då skulle man kunna säga så här att det i sin tur skulle kunna föra med sig att rätt många människor som tycker att Greta Thunberg är bra faktiskt byter uppfattning. Till och med när det gäller svenskar så kommer det finnas människor som tycker att men det där var väl ändå inte så där jävla lyckat. Faktiskt. Och möjligen kan det finnas mediala strateger och marknadskommunikatörer på strategisk nivå som har förstått det. Det skulle kunna vara så. Och det lär vi bli varse. Men anledningen till att hon åker till Washington för att sätta sig och vittna inför USAs kongress i grund och botten, vad kan det någonsin leda till överhuvudtaget? Ja, men det kan inte bara vara liksom, ja, det är vad det är helt enkelt. Det kan bara vara så att hon kommer få frågor från båda sidor mittgången då. Och det i sin tur kommer att vara så att hon kommer få det som man skulle kunna kalla för impertinenta frågor då i den meningen när det gäller så att säga miljörörelsen och så vidare. Och det är ju bara för någon att fråga då de här, och fråga till exempel då, hur ser de finansiella intressena ut bakom miljörörelsen? Finns det några finansiella intressen som har hållit på med lobbyverksamhet för att sin tur tjäna pengar i kommande skeden eller vinna nytta eller hur man nu har valt att uttrycka eller tolka det där? Skulle det kunna finnas sådana? Skulle det kunna finnas oljeindustri som har finansierat klimatrörelser? Skulle det kunna finnas en rad olika sådana här agenter eller spelare i det här? Och det är helt säkert att det har underrättelsetjänsterna haft koll på. Och det har de haft koll på för att skydda det. Men om de inte hade den kontrollen hela tiden under 4 år, då är det en annan fråga. Då är det en helt annan fråga. Och ska man få med sig då de här dårarna som tittar på MSNBC och CNN och sådana som Rachel Maddow och så vidare. Ja, då är det som det är. Då är det som det är. Och ja, en del måste spela kompletta idioter och kanske tråkigt om det blir så för Greta. Men som vi sa tidigare, det vore ju kanske bra om hon ställde sig upp och sa som det var istället. Och det är väl ingen som kommer klandra henne för att ha blivit förledd av vuxna på det viset. Så är det också. Samtidigt som man inte heller kan utesluta att hela Greta-historien, den har ju i princip tillkommit under en tid när Eriksson har suttit ja, lite pyngligt till då, eller skrynkligt till. Så kan man väl säga. Någonstans. Och den här pedofrasibilden vi hade med Jakob Wallenberg och Greta är väl ungefär så. Det beror ju liksom på hur stacklet satt på herr Wallenberg, om det var draget eller inte. Att man visste att det skulle komma, det kan vi utgå ifrån helt enkelt. Sen kommer vi till nästa sån här helt otroliga grej, alltså. Biden denied entry to Pentagon. Det där är ju helt makalöst alltså. Helt makalöst. Det är väl ändå så att de flesta borde faktiskt förstå någonstans att en amerikansk president då, om vi nu ska säga att han är det då, och han rör sig ju inte särskilt mycket
mycket utan ett personskydd. Och det här personskyddet, det är ju rätt omfattande. Och det här personskyddet, de tycker inte om överraskningar. Det är en sak som är helt säker. Finns det en sak de inte tycker om, så är det överraskningar. Hela deras verksamhet, det går ut på att undvika överraskningar, kort sagt. Det är en ledstjärna utan dess like i de här sammanhangen. Och man får väl säga så här att om han ska åka någonstans, så är inte han den första som kliver fram och knackar på dörren. Och sen har ingen varit där innan och tittar om inte så dörren är minerad eller försedd med försåt och sådana här saker. Så är det inte. Helt jättesäkert är det på ett annat vis. Och när Joe Biden blir nobbad att komma in på Pentagon. Jaha. Men borde inte delegationen som var där på förhand då liksom och undersökte vilka rum och... Alltså normalt sett så tar man ju till och med tider då på när en sån män eller en sån figur rör sig i en korridor, va. Det finns folk vid dörrar, det finns folk som ska se till att inga dörrar öppnas. Det finns folk i husen i omgivningen så att det inte ska bli attentat. Alltså det är ju hur mycket som helst. Och stora statsbesök svetsar man i en brunnslocken då till exempel, för att det inte ska användas till sånt som det inte är avsett för helt enkelt. Och så vidare. Men Biden fick inte komma in på Pentagon. Och det upptäckte inte de som var där och gjorde någon form av rek då i det där. De litade på det helt enkelt. De litade på att ingen hade infiltrerat någon enda personal på hela Pentagon. Det är så litet Pentagon så det är inte att tänka på. Alla är schysst och lojala där. Ja, men det är möjligt att det är så. Men det där bär inte heller trovärdighetens prägel. Det kommer inte att hända. Aldrig någonsin att det blir så där. Och det där är något konstigt. Och då kan man säga så här, att det ändå finns då uppgifter, vad beror det här på? När det är antingen någon som vill skapa en situation där man kan så att säga misskreditera budbärare eller skjuta pianister, det är ju liksom en rätt så given grej. Men så kan det ju också vara så att man faktiskt väljer att signalera någonting med det här. För det är inte precis någon sån här okänd idé om att Joe Biden kanske inte har allra största inflytande över den militära ledningen. Speciellt inte de i generalstaben som har skrivit på det här pappret då. Ett litet extra kontrakt där de då så förbinder sig att upprätthålla så att säga, den amerikanska konstitutionen och skydda befolkningen. Det är klart att i det fallet när man skriver på en extra sån handling inför ett presidentval, då känns det ju lite grann som att det var väl en tanke med det där ändå då, kanske. Någonstans, i någon mening. Så. Och i så fall kan det ju här vara så att säga någonting annat. Och det skulle ju i så fall i sin tur innebära att då står vi väl inför väldigt, om det är på det viset då, så ja, då står vi naturligtvis för en ganska snar dramatik som kommer nu. Och ja, vem vet, det, så kan det väl vara. Det ska ju inte uteslutas i alla fall. Så vi stänger inga dörrar i så mått då. Det gör vi inte. Men det kan vara både det ena och det andra. Men att det här är rakt av som det beskrivs, det stämmer inte. Det gör det inte. Det hade någon meddelat då, så hade inte det här följet gett sig ut på vägen eller i helikoptrar eller hur hon valde att transportera sig. Varje sån förflyttning är ett riskmoment. Och som sagt, de har som arbetsuppgift de här säkerhetsdetaljerna att se till att det inte blir överraskningar. Det är liksom hela principen. Menar de då att det inte var en överraskning? Han blev stående på trappen där då. Som en lämplig jävla... ja, måltavla i princip. Eller hur dumt menar de att det är? Ja, ni förstår själva, det här är ju liksom lite så här halvsnurrigt. Men ja, vi kan väl säga att i USA just nu så ja, händer det en hel massa saker inom det juridiska systemet. Och det här kom ju vällande underifrån då. I en rad olika sammanhang. Och ja, det är som sagt, USA har ju varit väldigt
korrumperat i den meningen också naturligtvis. Och det är inte så att svenska intressen har varit de minst benägna att skapa den här korruptionen heller. Det ska man ju faktiskt säga. Och när Joe Biden i sin tur säger då att han kommer ju då att det kommer stå Delaware på bröstet på honom när han är död och sådär. Då är det väl som det är, va? Kanske New Sweden helt enkelt. Det är i kronkolonierna är det naturligtvis inte sådär jättelite korrumperat naturligtvis. Så är det ju. Den brittiska kronan har haft ett enormt inflytande globalt under väldigt lång tid, även om så att säga 1900-talet inte var den främsta glansperioden. Så det här i sin tur har ju någonstans inneburit också att när man får då några så här stora teknikskift då, eller skiften i så här, den teknologiska utvecklingsnivån i samhället, så får ju det med sig massa konsekvenser som kan vara svåra att hantera. Och i Kanada är det ju så att det finns ju, det är naturligtvis med trudelutten och så är det som det är, men i övrigt så finns det ju en rätt så stor bredd när det gäller den här medvetenhetens utveckling, som så att säga, alla är inte som gamla Rickard Rättrådig där på tecknade filmen, utan ja, nu vill inte polisen i Ontario då, de vill inte genomföra såna här drakoniska begränsningar på befolkningen då, så att säga, utegångsförbud och de här grejerna. Det är inte, det vill de inte. Och det kan man ju säga i ett pedagogiskt tecken också. Får man polisen att förstå det, då kan man ju och kan slå mynt av att polisen vill inte lyda, de vill inte införa de här grejerna. Då har ju, så att säga, vilket intryck eller vilket signalvärde ger det då i sin tur på befolkningen om de ser att polisen inte vill lyda den här typen av föreskrifter och restriktioner. De vill inte genomföra dem. Vad blir de pedagogiska opinionsbildningseffekterna av det där egentligen? Och det är ju inte så att man inte fattar det här från så här spindoktorsidan, alltså. Det här begriper man ju lätt som helst. Alltså det är ju bara sånt här man begriper, det är det ju inte. Men naturligtvis, det här är det man är bäst på att begripa, helt enkelt. Och när det börjar komma sådana uppgifter i medier, eller i Toronto Sando till exempel, då är det ju som det är. När någon använder polisen som opinionsbildningsverktyg mot coronarestriktioner, då har man kommit rätt långt på väg, kort sagt. Alltså det blir helt säkert inte färre poliser som tycker att de här coronarestriktionerna är helt idiotiska av en sån artikel. Det är helt säkert att det inte är. Det blir fler. Ja, det är lite sådär i Sverige då i sammanhanget. Vi får väl hoppas att det tar bättre fart. Och det gör det ju naturligtvis. Och vi sammanfattar Greta med att om Greta slaktar miljörörelsen och underlivsporslinet tafsar på Greta, så får vi ju liksom high score där. Och det skulle ju vara bra. Och ja, är det så att det är tider för sådana här genombrott nu, så ja, den 21, alltså i övermorgon, så lanserar Mike Lindell sin plattform. Men det kan ju vara som det är med den där plattformen, det spelar kanske ingen stor roll. Man måste ha haft kontroll på Facebook och YouTube, annars så kommer det här aldrig att fungera. Men samtidigt kan man ju inte visa det på det sättet, så det måste se ut som en alternativ. Och ja, hur man väljer att fortsätta det där, men man har vetat om att man måste kontrollera opinionen och man måste kontrollera informationshanteringen. Det är helt säkert att man har begripit det. Och då kan man ju säga att när det här kokar ihop nu då, så ja, det må ju vara vilket som. Det blir detsamma i alla fall då, och det är väl bra då. Och här uppe i kalla Norden så har vi börjat få se de lite mer lustiga effekterna av den här tunga industrins hantering, och LKAB måste ju bygga ut, det måste ju så att säga grävas och grävas och grävas och grävas i all jävla oändlighet i det här landet. Och det bygger ju inte så mycket på så att säga själva
befolkningens välstånd i den meningen. Och även om i och för sig då LKAB förmodligen betalar några spänn i skatt hemma i Sverige. Men ja, i det här fallet handlar det om att man har drivit upp en form av bostadsspekulation då, när man försöker då få Kirunaborna att flytta för man ska exploatera marken i Kiruna stad då. Och ja, vad ska vi säga? Någon har alltid tänkt i de här sammanhangen. Det finns alltid en strategisk planering som ligger ett par steg längre än vad informationen i, eller signalen i, eller informationens signalvärde egentligen förmedlar. Det finns några steg till. Vad händer då? Vem gynnas av vad? Vilket syfte låg bakom det här? Bakåt sett och så vidare. Och vilka som finns inblandat i LKAB med ordförande Göran Persson kanske vi inte behöver slingra in oss i allt för länge. Det räcker väl så kanske att säga. När det gäller Alex Schulman så försöker han säga att det här går bara runt. Ja, det kan man ju säga runt lyktstolpen om man håller fast i sina känslogrunder och värderingar. Och Alex kanske inte är den vassaste kniven i lådan i de här sammanhangen. Men å andra sidan så kan vi ju, som vi skriver då, det är stacklat för nybörjare. Han ger sin, ja, vad ska vi säga, lite lätt naiva syn på det här. Och ja, vi var ju förra året, då var det corona, nu är det samma sak igen och no. Och ja, det är väl folkligt då, och möjligen är han under stackel, eller möjligen, det kan man nästan vara helt säker på att han är när det gäller Expressen, och som är samarbetspartner, strategisk samarbetspartner med Expressen. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Det är lite tradigt kanske, men det är ju som det är faktiskt det också. Och i Saudiarabien så ja, har man kommit på idén att man ska börja prata med Iran. Varken Iran eller Saudiarabien lever i drömmarnas värld och eller i några villfarelser om att det är ett fritt och öppet samhälle utan den djupa staten som ja, existerar just nu i respektive länder. Det är det ju inte naturligtvis. De känner till vad ordet korruption är. De känner till hur de här systemen har implementerats i Mellanöstern. De känner till att de utgör de två sidorna i så att säga den muslimska världens extrema kuliss då, eller vad så kallar det för. Det är sunni och det är shia, och ja, de förstår att de har blivit spelade helt enkelt. Och det är ju naturligtvis inte bara ja, vad ska vi säga, Mohammed bin Salman och motsvarande i Iran då. Fast man ska inte heller vara så där riktigt säker på att inte alla ja, vi kan säga så här, Soleimanis ande i alla fall, så kan vi säga. Eller anda kanske. Ja, ande eller anda. Det återstår väl att se kanske då i de här sammanhangen. Det är ju som det är. Men Donald Trump syns inte heller mycket nu. Det gör han ju inte. Han syns ju mer än vad Soleimani gör, det gör han absolut, men vem vet? Vi får se hur det där blir egentligen. Det är som det är en illustration eller en bildsättning till den här artikeln i Sputnik som är lite komisk. Där har vi det här fina Sauron-tornet med ögat en bit bort där, och så har vi ett annat torn närmare då. Och ja, det är som sagor plägar bringa med sig då, en viss tankeverksamhet om man tänker lika och så vidare. Och ja, Saudi Ericsson är ju rejält. Det är en rejäl firma helt enkelt. Den har funnits där rätt så länge. Så det kan man ju faktiskt komma ihåg. Kan ju vara bra någon gång. Tjeckien utvisar 18 ryska diplomater. Och det tycker jag är faktiskt lite speciellt. Det är ju, blir ju kanske lite sådär ja, alltså man har då plockat fram då ett antal officerare i rysk underrättelse GRU som i enhet 29-155 var inblandade i explosionen i ammunitionsdepån i Vrbetice.
säger en gubbe då. Och det här är lite anmärkningsvärt. Och ja, namnen på två sådana här agenter då, eller underrättelsetjänstofficerare som pekas ut för att förgifta då den tidigare ryska agenten Sergej Skripal i Storbritannien 2018 finns med bland de här då. Så det där Novichoket igen alltså. Ja, ja. Och där vill ju inte Umeå riktigt svara på hur det kommer sig att de vet det där. Och regeringen vill inte heller svara. Men Knut och Alice Wallenbergs stiftelse finansierar i alla fall Umeå universitet. Så mycket vet vi i alla fall. Sen så kan man ju kanske tänka sig hur det där kan möjligen sitta ihop då då. I Sverige så får man miljonbidrag i klimatbidrag, får miljoner i klimatbidrag och pumpar upp ny olja i Elfenbenskusten. Och det här är ju en soppa som vi har, ja, inte vet jag, alltså Mohammed Al-Amoudi, den här, det är ju liksom en riktig investor marionett och ingenting annat. Och Al-Amoudi, han satt alltså inlåst då av Mohammed bin Salman på Ritz-Carlton i Riyadh under 450 dagar var det var. Och det där var ju lite sådär speciellt. Det är ju, ja, det är som Mohammed bin Salman sa själv så här: när det gäller finansiering av extremistiska grupper utmanar jag alla om det kan ge några bevis för att den saudiska regeringen finansierade terroristgrupper. Ja, det finns människor från Saudiarabien som finansierar terroristgrupper. Det är emot saudiarabisk lag. Vi har många människor i fängelse nu. Inte bara för finansiering av terroristgrupper, utan även för att stödja den, säger han i en intervju med The Atlantic. Det är ju kanske lite grann sådär att tänka på då, då att då måste ju de här människorna ha pengar. Då måste de ha fått pengarna någonstans ifrån. Och sen kan man använda banker för att sköta betalningar och såna grejer. Man skulle kunna tänka sig vilka banker. Man skulle kunna tänka sig att om det görs överföringar i dollar, borde inte SEC vara intresserade. SEC har ju som uppgift att Security Exchange, alltså den som använder dollar, måste finnas registrerad hos SEC. Och de registreras inte, det är inte något jävla bolagsregister där som många plägar tro nu, utan det faktiskt handlar om att kunna då handla med dollar. Och man kan säga så här att Riksbanken finns där, det är rätt så givet om man säger som så. Då. Det är för att upprätthålla det här systemet helt enkelt. Och det är ju liksom men någon har lyckats dra det där baklänges någon gång och ja, det blir lite tokigt helt enkelt. Och ja, tårar och gleda skriver det här, men vad ska vi säga egentligen här? Att Preemie är ju någonting som kontrolleras av Investor genom den här Al-Amoudi då. Och ja, 448 dagar var det förresten, säger jag. Det är ju nästan 450 i alla fall. Och det här är ju otroligt mycket grejer. Det sitter ihop med allt ifrån Saudiarabiens kung under Olof Palmes dagar. Och ja, ni får väl läsa det där, och det går ganska bra. Om man skriver då det här Mohammed Al-Amoudi i sökrutan på bloggen, så kommer det upp en hel skock med artiklar om det här alltså. Och det är ju faktiskt, det är rätt så bra att känna till, för det är inte liksom riktigt så enkelt eller bara ja, någon rik saudi i det största allmänhet, utan det sitter fan ja, utan det svenska benägna biståndet i de här sammanhangen så kan man nog utgå ifrån att det var många saker som aldrig hade kunnat ske och hända överhuvudtaget. Och det är ju nog bra att tänka på nu här, för det här kommer upp mycket gammalt i vad som ser ut att vara väldigt nära förestående nu. Och det är ju lite sådär speciellt, och det är allt ifrån då, ja, det är Boforsaffärer och haubitsar, och det är Lockerbie-härver, och det är Telub-affärer, och det är så vidare och så vidare. Det här är ju trots allt
en part som är med och inblandad hela tiden. De andra tycks variera något men tycks röra sig inom ramen för samma tema. Det vill säga någon form av islamisk terrorism. Och så här, det är ju lite så. Och nu verkar ju i alla fall både shia-sidan och sunni-sidan vara tämligen trötta på att bli, ja, så att säga, gossen ruda i de här sammanhangen. Det verkar ju lite tjurigt och de har ju övat länge på det nu och nu får det nog räcka. Och det i sin tur, när den här diskussionen kommer nu mellan Saudiarabien och Iran, då innebär ju det i sin tur att det opinionsbildningsmässiga underlaget i respektive land har kommit så långt att de är nu mogna att ta nästa steg. Alltså det är inte så att befolkningen i Saudiarabien skriker och börjar tänka på revolution när Mohammed bin Salman och den sidan då börjar tala om att försonas med Iran. Och samma sak gäller i Iran. Det här är ju alltså en opinionsbildningskampanjer som har drivits parallellt och det har ju liksom inte varit något väsen om det. Att alla har ju kunnat se att Mohammed bin Salman har kört då den här sekulariseringsgrejen med en hastighet som liknar ingenting. Alltså det har ju gått från att ha, bara man har sett ögonen på kvinnor, till att det finns, ja, sådana här strippstångsdansöser som har skolor för det och så vidare. Och det kan man ju säga, det är ju en rätt så frisk hastighet. Men å andra sidan kan man ju tänka sig så här, att han har inte varit dummare att han kört tillbaka länge, så han har ju lättat på internet naturligtvis samtidigt. Så folk har ju så att säga en egentligen större medvetenhet än vad så att säga själva skylten på dörren till landet säger att de har. Han har ju byggt det från det hållet också naturligtvis. Och sen är det inte särskilt, ja, men då kan man ju ha stora konserter och såna här grejer, och det kommer inte. Nu har ju inte i och för sig Saudiarabien då i modern tid eller före eller sen 1920 i princip då, eller då det här arabiska upproret då 1916 egentligen, men och säger så här från 20 då, när det började mera påtagligt bli införandet av det här i alla fall, av Saudiarabien som enhet då. Och det är ju lite skillnad om man jämför till exempel med Afghanistan, för de har ju haft då så att säga, och Iran också, som båda är så att säga produkter av, fram till 50-talet kan man väl säga i alla fall, så var det nog, var det på ett sätt då helt enkelt. Och sen så har man då valt att då så att säga radikalisera religionen lite olika på olika platser, men det har ju varit en liksom religiös radikalisering i alla fall. Det har ju varit metoden då i det här, för att kunna hålla det härska genom söndring då gentemot andra länder och så hålla igång konflikten. Och det är klart att radikalisera religion, det är ju liksom inte kanske den schysstaste metoden om så att säga har en ganska stark religiös förankring i landet, men det har i alla fall blivit så. Och det naturligtvis slog man mynt av det så gott man kunde, och det är de konsekvenserna vi står i idag då, och nu måste det här lösas upp. Och det är ju bra att det sker naturligtvis. Det är ju tyvärr så att inte alla svenskar är lika pigga på att begripa det där, att vad som sker geopolitiskt faktiskt får ganska så stark återverkan på Sverige då. Det är inte alla som är så där pigga på att förstå det. För då är det ju möjligtvis så att de här känslogrunderna och värderingarna man anser sig ha råd att hålla sig med, ja, de kommer lite på skam helt enkelt. Så det kan ju vara, det blir lite svårt. Det är det gamla vanliga tjatet om östrogenhavet. Jag tror jag har tagit upp det några gånger faktiskt. Och det är en av våra värsta käpphästar. Det här med plaster och östrogen. Och utsöndringen och hur det påverkar organismen. Vi brukar dra den där med amfibierna. Och sen kommer det, ja. Det först blir det grodor och sen blir krokodiler helt enkelt. Sådär. Och det blir reproduktionsbrist eller driftstopp. Så. I en växande omfattning. Så. Ja, i DN tycker man att Navalny är väldigt illa där. Han kan dö när som helst. Jaha, och det tycker naturligtvis Kreml skulle vara en opinionsbildningsmässig succé. Som inte alls skulle göra att de hamnade i en dålig dager. Det kan inte då marknadskommunikatörerna på strategiavdelningen i Kreml räkna ut. Så det är säkert sant då. Ja, det var därför de inte ville lämna utan från början då, när den senaste Novichok-gänget
grejer då, för de vill naturligtvis se till att ha de tekniska underlagen för att kunna belägga att han faktiskt inte var kontaminerad med det ena eller andra, eller led av det ena eller andra. Så, men hur som helst så, ja, nu kan han dö när som helst. Brand rasar i universitetsbiblioteket i Sydafrikas historia, brinner upp som sagt, som, ja, det kommer ju inte som någon stor överraskning med avseende på Gandhi och införandet av det kommunistiska partiet i Kina av en man med efternamnet Palme. Det var alltså inte Olof, utan det var Rajiv Palme Dutt. Och det var ju lite speciellt sådär kanske. Och det är bara en av de här grejerna. Det handlar om Cecil Rhodes. Det handlar om Theodor Herzl. Det handlar om framväxten av tankarna på Israel som strategiskt lås mot transporter och flöden av strategiska produkter och naturresurser, såklart. Främst då naturresurser i Afrikas hänseende, eller afrikanskt hänseende. Och ja, kinesiska bolag har makt över 60 000 svenska jobb. Naivitet är farligt. Och ett fåtal svenskar på, ja, ett brutalt vis och så vidare. Det där är ju som det är. Det är Expressen, och det är ju hela tiden nu så här att de, ja, de hjälper till helt enkelt. Och ja, kulissen håller på att rivas, och det är inte så mycket att diskutera om. Det blir bara dummare och mer uppenbart. Och ja, vaccinatörer förbjuds att berätta vilket vaccin som ska användas. Alla förstår att succén är given. Alla förstår liksom att jo, men då chansar jag liksom. Jag vet att det är ett som jag inte ville ha, för det tror jag är farligt, men då chansar jag på att det inte är det. Kommer det bli fler som vill vaccineras, eller kommer det bli färre? Vilken effekt är det som blir av det här? Förstår den som har författat den här artikeln vad det värdeladdningsmässiga informationsinnehållet för med sig för effekt? Förstår den det? Kan den räkna ut? Har den en tanke, ett syfte med det här? Är det så? Eller är det så inte? Det är liksom hela prylen. Och ja, det tror jag de flesta som följer den här kanalen börjar förstå. När Peter Wolodarski, ja, säger så här: Sverige ursäktade judehatet när det kom från Mellanöstern, så kan vi väl säga så här att det här med religiös radikalisering som har Made in Sweden och så vidare skrivet över hela, eller som man så vackert sa i Iran en gång i tiden, att lyfter man på ayatollahs skägg så står det Made in London. Ja, men lite så. Nu är det ju för sig lite tjurigt mellan London och Sverige, och då menar man väl City och London egentligen, men nu har jag i alla fall så. Men vi säger London så länge. Så är det ju så här då att den här, och det här har vi den här grejen i Israel igen då. Alltså, det är ju klart att man måste ha det här judhatskortet med i den här ekvationen. Och man måste försvara det till varje pris då. Och det kan man ju tycka är lite konstigt kanske sådär. Men, och jag vet inte hur man ska liksom... Ja, det är som inte sådär... Det är ju lite illa på så vis alltså. Att det är ju själva existensen för de som inte är religiösa, existensen som, ja, judar eller vad ska jag kalla det för då i det där. Det är ju den som hamnar lite på skam då, att de tjatar ju gärna då om, ja, så att säga, en identitet då. Alltså människan har inte så många identiteter förutom sin egen, om sig själv och sina tankar och känslor. Det är ju liksom det som alla har som är lika. Sen så är det ju någonting... Sen finns det ju inget annat som är lika. På det viset. Så att det är väl lite sådär... Det blir ju hårt nu här. Och jag vet inte exakt om man är då från... Så att säga... Medveten om det här...
alltså man kan ju säga att det är som en förintelsereligion då, till exempel, om man ska då få kritisera eller förintelsen eller inte. Det är liksom en, den får inte försvinna helt enkelt, det går inte, och det är liksom det enda återstående alternativet för de som är sekulära och ändå liksom vill vara då de är inte religiösa, men de vill ha namnet som religiösa. Då måste man så att säga ta en annan förespegling, en tillhörighetsgrej där. Men alltså det här blir liksom jättetorftigt. Det är som den logiska kedjan för det här, den är så där alltså. För man vet då liksom att det här är antingen ras då eller religion. Och det här med ras, det är ju inte liksom den judiska genen, den finns ju inte liksom. Det är ju alla överens om. Adolf Hitler, han lyckades då aldrig bevisa att det fanns några judar. Nej. Och dessutom var det här ariseringsprojektet, det var ju det är ju en förtäckt stöld och plundring av människor som av en händelsevis råkar vara de människor som var bättre bemedlade men ändå hamnade inom den schatteringen som man sa sig vilja ge sig på då. Jaha. Ja, men så lustigt. Och dessutom var de den delen av befolkningen som var tillåtna att hålla på med handel med pengar under en hel massa långa år. Ja, men det var väl konstigt. Men det hade man inte en aning om då. Det bara blev så där, helt enkelt. Och sen man satt ju där ihop i Hitlers sammanhang med Havara-projekt och alla såna grejer. Men om man ser så här, det här handlar ju någonstans om att alltså människor finns bara som individer. Så, och de här grejerna, så absolut att folk ska få ha sina religioner och sina religiösa föreställningar om en del, ena eller andra. Och det blir ingen snack om på så vis. Men det får liksom inte gå ut över andra på det sättet. Men det är ju någonstans så här att de sekulära vill behålla sin särställning. Och då är ju den här så att säga, förintelsehistorien. Jag menar, det får aldrig upprevas, men vad sägs om att ge fan i att hålla på med indelningar i sådana fall? Man har rätt i sin åsikt och sina tankar och känslor, punkt, slut. Man har till och med rätt att uttrycka dem, borde ha. Så. Och det här är ju lite sådär, lite speciellt, alltså det finns inga andra alternativ än för de människorna som vill vara sekulära. De måste bevara de här grejerna och krama dem. Det måste finnas den här jävla Hitlerkulissen. Så det må han vara liksom, det är ju som man, alltså det är svårt att värja sig från intrycket att bevarandet av det här jävla Hitlertramset, det är ju bara en part som tjänar på det. Jag menar, det är ju uppenbart att utan IG Farben och utan bankerna, utan de resurser som krävdes för att föra det då moderna kriget. Jag menar, då hade inte Hitler, fanns ju inte ens då, han hade funnits. Det är bara så. Och sen är det då som av en jävla händelse samma parter som sitter idag och håller på fortfarande. Men det skulle bara vara en slump då. Ja, men eller hur liksom. Och Boschaffären, den dök bara upp och det betydde ingenting överhuvudtaget i något som helst sammanhang. Nej. Och det är något amerikanskt IG Farben, det fanns det inte överhuvudtaget. Det fanns ingen Herbert Lickfett här i Skandinavien. Whatsoever. Norsk Hydro hade ingenting med någon sån att göra i något som helst sammanhang. Norsk Hydro sålde alltså inte ett enda litet aluminiumoxidkorn till Tyskland. Inte ett enda. Och så vidare och så vidare. Norsk Hydro var inte med att starta någonting överhuvudtaget, typ som Noratom. Och där var det ingen norrman som såg till att Israel fick kärnkraft så de kunde ha kärnvapen. Nej, trots att Israel faktiskt inte ens har klargjort eller redogjort att de har kärnvapen. Ja, och så vidare. Det är ju som ni vet och förstår nu för tiden rätt så mycket som ska upp i dagens ljus. Och det kommer att komma upp. Att hålla på och åma sig som
Peter Wolodarski här, det är ju så jävla infantilt. Så att, ja, DN är naturligtvis inte undantaget. Det här, eller den metoden med halsband med taggarna inåt, det ska man ju på inget sätt tro alltså. Och det är väl möjligt att värde Peter har inte så mycket kragnummer annars heller, men nu har han mindre, helt enkelt. Vi älskar ju gamla hangarfartyg, alltså, eller säga gamla slagskepp ska jag säga. Ett hangarfartyg de, eller två förresten, Chester Nimitz och första Ark Royal. Ja, och ja, BB39, det här är roligt, för varför är det roligt då? Det där med BB39, alltså, ursäkta. USS Arizona, det var ett sådär super dreadnought-skepp, och dreadnought-skeppet var någonting från första världskriget man hade då, men hon hade ju 45 cm kanonen här, och det där var liksom en speciell grej, inte bara kanonerna, för det var ju häftigt naturligtvis, men det var liksom en, ja, som en opinionsbildningskärra helt enkelt där. De var liksom aldrig inblandade i strid utom vid ett tillfälle, det gick inte så bra, men annars var hon liksom ganska så het på gröten, den här BB39, alltså då var det liksom, det var, ja, en bra symbol för USA, och ja, hon namngavs då för att hedra den 48:e statens nyliga inträde i Amerikas förenta stater, och det här var liksom, hon beställde så 1916 det här, och det här var ju, ja, en märklig historia. Hon var den enda fartyg som blev kvar på botten där efter anfallet mot Pearl Harbor, och det var ju lite speciellt. Det är ju så, hon eskorterade president Woodrow Wilson då, som han som godkände Fed, alltså till fredskonferensen i Paris, i Versailles, Versaillesfreden. Och vem var i faggorna där då i Turkiet när hon var där sen? Då var, ja, 1919, och där var det ju en annan svensk som blev turk då som var där, och då var, ja, BB39 också där då, eller USS Arizona då. Och hon var där för att, och det här var början på turk-grekiska kriget, för att företräda amerikanska intressen i flera månader. Och sen överfördes hon till Stilla havsflottan. Det här är lite sådär speciellt. Och ja, Pearl Harbor var ju vad det var. Det tror jag de flesta som följer den här sidan har förstått. Och ja, hon lades ju då i Pearl Harbor som avskräckande symbol för de västerländska medierna omtalade japanska imperialismen. Det vill säga att Japan skulle ge sig ut på rövarstråt och lägga under sig hela världen då. Och det här är ju lite roligt då, de sänktes då, för lite speciellt. De där var ju en sån här, de där båtarna, de var rätt tjocka då kan man säga, så på sina ställen då. Så där, de var, ja, rejäla. Tilltagna helt enkelt. Och där med Arizona, hon inte gick att bärga, och det var liksom, man högg ju upp när på plats då också. Så det är liksom inte mycket att göra teknisk undersökning på i den meningen längre. Men det roliga var i alla fall att hon var ju naturligtvis förstärkt då. Och den här förstärkningarna satt ju på, om vi kallar det för, runt vitala delar då. Så till exempel ammunitionsdurkar eller ammunitionsförvaringsutrymmen. Där hade man ju liksom en, det låg en viss poäng med att ha liksom förstärkt där, så man skulle få genomträngning eller inträngning av sprängmedel som kom farande i hög hastighet och sådär. Det hade ju varit dåligt. Och därför hade man naturligtvis tänkt på det. Och så fanns det lite olika sådana här, ja, styranordningar och maskin och sånt där. Runt där var lite tjockare så. Och den här, man kan säga så här, som jag skriver så här nu idag, skriver så här, en pittoresk detalj är att fartyget var förstärkt runt vitala delar som ammunitionsdurkarna, och där var det blott blygsamma 340 mm tjock av krupppansar. Och det kan man ju säga så här, det var väl inte det, ja, det var ju liksom inte som poröst bonjärn om vi säger som så, och 34 cm tjockt. Man säger så här, det ekar inte så mycket om man knackar på den båten på det stället. Och nej, men då kom ju de här fina, då lyckades få en genomträngning i det där alltså. Men det var lite originellt. Det kunde man nästan tänka sig skulle vara svårt annars. Det tog ju rätt lång tid när man kunde skjuta genom 10 cm pansar så där på land i alla fall. Men det är klart, det är annorlunda. Sjöluften är ju som den är alltså. Det är
Ja, ja, hon var ju en gammal båt vid det tillfället, så det passar ju bra då att man utrangerar henne då på det där sättet. Och dessutom vart ju då den amerikanska befolkningen ytterligt förtvivlad alltså. Den här fina båten som hade åkt runt och satt skräck i hela världen och gjort liksom amerikanerna stolta över dem och så bra och tuffa. Det var ju för jävligt. Det är klart det måste bli krig mot Japan. Det fanns inte en chans för någonting annat. Och det är väl en tanke så god som någon när vi pratar om Maricopa County då. När man är så att säga på det klara med att man säger så här. Vi aldrig anklagar någon för bedrägeri eller uppförande. Det har man inte gjort ifrån sen gammalt helt enkelt. Även när det gäller den här historien som jag berättade nu. Ja. Men som sagt, därför säger så att den här reser sig igen, det här kommer komma upp. Det är helt säkert. Vi kan säga John F. Kennedy, han visste det här. Helt säkert. Arizona har i alla fall inte anklagat någon för bedrägeri eller uppförande, oavsett om det är personalens hårdvara, programvara eller handlingar till. Det lägger man nu då. Så vi hoppas att det finns, att det inte finns någon avsiktlig olaglig manipulering av valet här då. Men om det hittas så, en sån, så kommer vi att överlämna information till staten och de federala advokatgeneralerna för deras ytterligare rättsliga åtgärder. Och vi kommer att fortsätta att göra lämpliga korrigeringarna. Eller korrigeringar då. Och ja, det är vissa problem med en stor mängd poströster som inte borde ha skickats till invånare som har flyttat från den kända adressen eller har gått bort till exempel. Det är ju lite underligt tycker man då, och därför vill man då ta tag i den här frågan och se till att allt är schysst bara. Det är bara det. Skulle det visa sig att något inte är schysst, ja då visar ju det, så då får man ju så att säga lag efter läge i den meningen. Och man har naturligtvis vidtagit mått och steg redan nu för att för ifall det skulle komma att visa sig att det är på så sätt. Och det är ju bra. Och det kan man ju tala om, och det är helt schysst och det lägger inget klander på någon eller sådär. Och det är ju trevligt. Det är för allas bästa helt enkelt. Och jaha, vi kan väl konstatera då att många fler börjar ta upp de här frågorna om att underrättelsetjänsterna faktiskt ljuger rutinmässigt om det mesta. Och det här börjar framkomma när det gäller Vietnam. Och när det gäller Vietnam så kan vi säga då att Viet Cong hade en kryptografmaskin och det är känt att de hade det. Det är dock inte lika känt vem som har tillhandahållit kryptografmaskinen. Dock är det känt att LM Ericsson tillverkade kryptografmaskiner åt Frankrike en gång i tiden. Och ingen är väl riktigt på det klara med när det där upphörde, om det upphörde eller kanske fortsatte någon annanstans. Det är ju naturligtvis ingenting som har torg för sig där. Med jättehög profil då i så fall. Vi tog ett exempel i samtiden då till det här med Pearl Harbor. Så hände det tidigare då i alla fall om 17 september 41 då, så inträffade en katastrof i Hårsfjärden. Där var det också massa gamla, i alla fall inte helt uppdaterade jagare som gick till botten. Och det kan man väl kanske ha lite idéer om. Man hade ju vissa idéer om att det kunde vara terrorsabotage då, eller det blev aldrig utrett då på, som vanligt på svenskt Stockholmsbyråkratiskt vis. Och fältkrigsrätten avgav utslaget sabotage var det troligaste, men att ingen sabotage kunnat anträffas eller lagföras. Och det är alltså hur det där gick till, det är bara att skriva jagarolyckan, så det räcker med det, så finns det på Wikipedia. Redan där, om man läser noga och långsamt och tänker efter, så kan man väl säga att det var en Malcolm Muntes engelska grupp eller den kommunistiska Volweber-organisationen som hade störst intresse av att försvaga den svenska flottan som eskorterade tyska malmtransporter genom svenska vatten. Och så har vi tillbaka på samma tema som vanligt. Vi har den svenska tungindustrin, vi har malmföretagen och vi har krigsmaterielindustrin, och så har vi det här. Det är ju liksom, och just då behövde man en riktig stämningshöjare, så det gjorde man den här jagarolyckan. Och vad ska vi säga, det var viktigt att vi hade ett försvar helt enkelt. Man behövde kanske sälja lite mer krigsmateriel, vad vet jag. Eller något sånt där kanske trevligt. Jaha, och det kommer överläkare som säger att det är skrämmande att alla inte vill ta AstraZenecas vaccin här. Och vi får hoppa hon högt till lågt här. Det är lite mer djupsinniga till det lite mer tramsiga banala. Och här skjuter man då
en verklig fullträff. Han säger så här: här kan inte var och en bli vaccinexpert. Vi måste lita på Folkhälsomyndigheten. Ja, det måste vi. Ja, men då gör vi det. Vi sätter oss och litar på den en stund här. Nu har vi litat klart. Så, nu är det bra. Nu litar vi inte på den mer. Men ja, kvastarna sopar åt andra hållet här nu helt plötsligt då. Det där var inte så smart sagt ur ett opinionsbildningsperspektiv, det kan man ju säga så här. Och den spindoktorn som kom på det där, han borde ha fått lite löneavdrag kanske. Eller något sånt där. Men jag tror inte det blev fallet. Och jag tror det var meningen. Så. Och ja, i utländska medier eller Sputnik då, så verkar det bli så att partier och intresseorganisationer är skeptiska till det här som Peter Wolodarski framhärdar i. Och det här med att förbjuda, att förneka förintelsen. Och det är också, jag är ju då en, vad ska vi kalla det för, i Expo-sammanhang, jag är en förintelseförnekare. Så, och det har ju de tapetserat. Hej och jag säger, jag förnekar inte att dött en enda människa. Eller vilka människor jag förnekar har dött i så fall då? Eller hur vill de ha det här? Men det där är ju inte så där jättebra. Och den här förklaringen då, att det här verkar ju snarast som det här är ju ett behov hos någon för att behålla någon form av identitet som verkar mer eller mindre knyckt. Och ska man säga idag, då ska man ju se då när det ryks ihop då de här som är sekulära men kallar sig judar är tillsammans med de annars säger sig avsky då är några vad vi ska kalla det för araber då. Och ger sig på då troende eller religiösa människor som kallar sig för judar då. Det håller ju liksom på att spåra ur så här, och därför vi har sagt hela tiden, det här kommer att rasa inifrån. Och det kommer att rasa just på det här att det går ju inte att hålla på och hålla fast vid någonting som, det där är ju rena nyset. Och det här börjar ju folk förstå, naturligtvis. Så när det har gått så långt så man då från utländska medier säger att partier och intresseorganisationer är skeptiska när regeringen försöker förbjuda det här. Jag menar, det är väl ingen som förnekar att det dött en massa människor under gruvliga och hemska omständigheter. Det finns ju inte. Men det är samtidigt är det så här att, jo men om nu läkemedelsföretagen kan skada människor för att tjäna pengar, krigsmaterielföretagen kan göra detsamma. Är det då helt osannolikt att människor kan ljuga för att gynna sig själva genom att använda den här kulissen? Är det verkligen det? Men ska man ska inte ifrågasätta det för risken för att vadå? Det verkar ju helt åt helvete. Det är klart man ska. Men har man beskrivning som håller streck på verkligheten och kan understödja det med argument i sak, ja men då är det ju så fine. Och det är precis som med det här med Arizona. Men det är inte anklagat någonting. De måste kolla att det är schysst. Punkt. Så. Och som jag sagt, om det visar sig att det inte, då får Donald Trump göra vad han vill liksom i så mått då. Då får han stoppa upp sina anklagelser som valfusk på det ställe där solen lyser sällan liksom. Och sen får han traska vidare liksom. Utifrån det är inte mer än så. Och det är samma sak med det här. Det ska inte finnas en massa heliga saker. Får inte ifrågasätta. Vad är det för dumheter? Vad är det för dumheter egentligen? Vem kan tänkas ha nytta av sånt? Ja, det är ju inte den som beskriver verkligheten. Det är helt säkert. För den står på egna ben. Så är det bara. Och det är bra att komma ihåg. Ja, och vi börjar ju närma oss då när vi så att säga kommer tillbaka till där vi började, och det är roligt att se sina egna ord från så långt borta i tid och rum, och vad ska man säga, låneefterfrågan, alltså marknadens efterfrågan på lån är inte tillräckligt nära för att kompensera Feds tvångsinlåning, alltså Fed ökar då så att säga pengarna, mängden pengar genom skuldsättning, och som för övrigt hamnar inte i ekonomin
utan på kapitalmarknaderna. Aha, i den finansiella delen, så ser man där. Vilket resulterar i bred deflation, alltså det dras ur pengar ur realekonomin. Och den här motverkas i ekonomin av hyperinflation i finansiella tillgångspriser. Alltså råder det totalt sett stagflation. När Zero Hedge och andra börjar komma fram till det här, då kan vi säga att då är inte så långt kvar i den delen. Och vi fick, vi hade högsta betyg i den analysen, fast det hade vi för 100 år sedan redan. Och nu är det så i alla fall. Det är så att Antifa har lite panik och de har alltså en informatör inom leden, minst en naturligtvis och förmodligen fler som inte känner till varandra, såklart. Och vad ska man säga, det kommer att landa där det hör hemma, och det är väl med all säkerhet så att det är redan så att säga krattat i manegen där. Och när Investor säljer Grand Hotel och fastigheten Grand Hotel då, Grand Group och fastigheten Grand Hotel till stiftelserna som ligger ovanpå, då är det ju som det är också. Det finns sina randiga och rutiga till det. Det är en likviditetsfråga i de bolagen som säljer, med andra ord. Så är det också. När man är tvungen att lägga upp det där i stiftelserna. Och innan det här är slut så är stiftelserna där de är, helt enkelt. Det kommer att gå som det ska med den saken. Och för att komma ännu närmare slutet här nu då, så har vi en tempoväxling i vardande. Och där går alltså en före detta, eller numera, vd för Danske Bank ur spelet efter penningtvättsanklagelser. Och som sagt, det har tvättats pengar och det har skickats pengar och det har varit ukrainska banker inblandade i det här. Swedbank fanns i Ukraina en gång i tiden för ett antal år sedan, och den verksamheten gjorde vad den gjorde, och det har finansierats en och annan religiös radikal rörelse därifrån. Det kan vi vara helt säkra på i det här. Och vi konstaterar ju bara lite så här apropå ingenting, att Spotifys röstteknologi, den lovar företaget att aldrig använda. Det låter väl fint. Och underrättelsetjänsterna skulle heller aldrig använda den på något enda sätt. Det är ju bara så. Vi har en liten sån här liten annan passage med de här idéerna om att man ska så att säga ha särlagstiftning för likabehandling. I det här fallet kallas det minoritetslagstiftning i det här landet, och det är bara vad det är. Och det är ingenting som syftar till likabehandling. Det handlar, det syftar till särbehandling. Och det kan man ju säga om en familj har bott i samområden i 200 år eller sådär, eller 100 år eller något, whatever, så har de fortfarande inte samma rättigheter som de som kallas för urbefolkning av någon jävla outgrundlig anledning. Och de har alltså en bättre rätt i det här. Och det kan ju folk fundera lite på, hur fan det ens, alltså, hur kom det sig att befolkningen köpte det här? Det får man faktiskt fråga sig. Och det får vi nog räkna med att vi är tack och lov av med den jävla evjan inom en inte alltför avlägsen framtid. Det måste vara så att människor behandlas som individer. Och det här med kollektiv i de sammanhangen. Så fort det finns med i ekvationen så finns det med ett syfte också. Så är det. Det här med kvantdatorer och så vidare och vad de håller på med, hur de kommunicerar. Nu är det så att säga ett stort steg mot kvantinternet, en stor teknologisk bedrift. Ja, det är som all militär verksamhet. Det här är så att säga militär forskning i grund och botten också. Och då innebär det i sin tur att det är försvarshemligheter, och
Det är alldeles säkert att man inte torgför den i civila sammanhang. Innan man så att säga har dragit den nytta som ska dras av de här teknologiska landvinningarna. Det är döende AstraZeneca-chefer här om veckan. Och det var väl lite märkligt ändå faktiskt. Det går ju som det gör för Investor AstraZeneca. Och Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna. Så kan vi väl säga. Och han tänker då börja med att pressa på Kina och Storbritannien. Och naturligtvis så har Kina och Storbritannien, den djupa staten, inom sig och Ryssland också då. Och det här är ju någonting som måste spelas växelvis så här för att fungera. Och det vet Boris Johnson. Det är inte Kina mot landet och det andra landet, så funkar det inte, utan det är den djupa staten som är frågan. Och det är någonting som allt fler börjar förstå nu. När då DN börjar prata om att universiteten ska vara fria och öppna och inte trygga rum. Det är ju lite speciellt här när Uppsala universitets fina devis sitter på DN. Man undrar ju liksom, det var ju någon gång när det här började och det för länge sedan, så det här är ju, så att det är för 15 år sedan då kanske, så här. Jag tror jag publicerade den här någon gång, eller så. Ja, något sånt där i alla fall. Men jag visste om den långt tidigare. Och ja, att tänka fritt i stort men att tänka rätt i större har man valt som bildsättning till den här DN-artikeln. Redan där måste man förstå att någonting är allvarligt nu alltså, när DN gör en sån sak. Och det är inte samma sak som det alltid har varit, det är det inte, det är något helt annat. Och sen kan man ju säga så här att okej, men man kan ta det enklast möjligt, man säger så här, men vem finansierar vad med vilket syfte? Man behöver inte vara skitsmart för att titta på vilken högskola som helst och titta varifrån finansieringen kommer. Det är hur lätt som helst att hitta överallt. Och det är då själva fan vad det verkar vara ensidigt. Och inte till någon ringa del. Och då särskilt då avseende de institutioner som kommer att utgöra en rekryteringsgrund för Stockholmsbyråkratin. Det är ju ta med fan ett skämt alltså. Och ja, men politiskt korrekt är väl snällt och fint? Nej, det är ofta bara ett annat ord för anpasslighet och opportunism. Just idag efterfrågar politikerna och att kurslitteraturen har genusperspektiv. Och vilket Erik Ringmar fick erfara, om det någonsin blåser sverigedemokratiska vindar i utbildningsväsendet så skulle bli politiskt korrekt att plädera för det nationalistiska perspektivet och kräva pursvenska litteratur. Det där är ju, sista är ju lite så halvtramsigt sådär, och det här med, ja, det finns inte fler svenska gener än vad det finns judiska gener, om vi säger som så. Alltså, det måste folk få klart för sig nu här. Det här, den typen av indelningar, det är vad det är. Och varken mer eller mindre. Alltså saklig grund är saklig grund, men det där är ingen saklig grund. Det är bara så. Och det är exakt sånt som den akademiska friheten ska kunna stå emot. Ja, det kan man ju säga då faktiskt. Och just därför som universiteten ska vara fria rum, inte nödvändigtvis trygga. Det är illavarslande och inte så lite paradoxalt när det som i Storbritannien blir politiker som måste skydda lärosätena från yttre påverkningar. Det får aldrig slå över i att politikerna stoppar universitetskurserna i ifrågasatta ämnen som genusvetenskap och postkolonialism. Men för att undvika det vore det klokt av universiteten att själva föra sin kamp och inte lämna den till lagstiftarna. Det här är ju liksom inte världens glasklaraste, men man kan säga så här, det är ju ett fint marschanträde. De flesta när de ser bildsättningen och läser texten börjar ju tänka efter, nej men vänta här nu här, vad är det här för någonting? Och lägger man till då också det här, men vem finansierar vad med vilket syfte? Och vilken situation befinner vi oss i nu och vad beror det på? Ja, men då så. Då börjar vi snacka. Då är det som det är.
Ja, och för att visa det här kan man säga att Stockholms byråkratiska fina, så säger man då i Omni idag att S-regeringen visste om att det förekom barnhandel redan 1997, och det måste vi ju säga är ju fantastiskt. Och vi har ju tjatat om det här några gånger, och den här soppan kommer att komma upp ännu mer, och det är fantastiskt vad Sverige har lyckats lägga sig i överallt. Och hur kan det komma sig, om vi inte har någonting att säga till dem eller vad det nu är för någonting, att vi ändå lyckas dra den tunga nyttan som vi ändå har dragit, eller vi ska inte vi säga då i den meningen. Men då får vi gå tillbaka till vad vi sa som från början då, att lagen är en representation av folkviljan, men samtidigt har ett land då, eller en befolkning, den regering det förtjänar. Och har man det som vi har det, ja då är det som det är helt enkelt. En grundlurad befolkning är vad det här, med en lagstiftning som inte befolkningen förstår ett skit av eller sympatiserar med egentligen. Och därför gör de bara som de blir åtsagda. Det är ju liksom paradoxen i det här. Med det, mina vänner, så har vi pladdrat rätt så länge. Men det kan ju vara bra i såna här tider, även om det kan vara lite uttråkande. Och som vanligt, tack för allt ni gör och för att ni finns. Och ja, i form av det ni gör och allt vad det innebär, rabblar inte det en gång till nu. Och blir det inget annat så hörs vi väl på onsdag, och med det får vi önska er en trevlig måndagkväll. Tack och hej.